Jag är MC's, eller Emily's, whatever you call her, syster. Tvillingssyster typ, ja. Och jag tycker typ vi ser hur jag sminkar mig. Ja, typ. För jag har sett att på YouTube och Pling Pling social så är det många som gör såna tutorial. Så ja, jag tänkte alltså visa er då hur jag sminkar mig. Och jag börjar alltså med min foundation. Så jag tar bara lite på fingret och smetar så här. Jag väljer alltid en som är mycket brunare än vad jag är. För att då ser man liksom solbränd ut. Det är inte så viktigt hur man kletar ut den liksom. Bara den kommer ut så som sagt. Och nu är Emilys CP-kamera så här konstig. Så man kan tyvärr, alltså det är faktiskt asdåligt ljus. Men, ja, vi ser i alla fall att jag är brunare ner, så that's the point liksom. Så där man bara smetar. Typ så. Ja, och jag körde en kant här för då liksom ser man ert ansikte. Oh, I'm beautiful. Oj, nu blev det ljust. Så, ja, ni kanske ser att jag är brunare nu. Och då tänker jag alltså ta... Jag tänker alltså ta min mascara. Och nu är jag helt gul. Alltså jag är tyvärr ingen Simpson. Emilys stora kamera, ni vet. Då tänker jag ta min... The Colossal Volume Express från Maybelline. Och den är liksom så här. Den är liksom, jag köpte den för det var liksom leopard. Och då liksom bara tar ni så här. Gör det att någon säger att man ska zigzacka. Och då liksom, du liksom gör jag det. Det är uppe och sen är nere. Det gör det inget om liksom det kommer under så här. Men det är bara bra. Typ så. And the other eye. Den här, det... Jag tar ett solpuder. Och då tänker jag faktiskt använda... använda min sån här borste. Det är från Ecotools. Ja. Tar rätt så mycket. Och liksom... Oj, nu dammar det här runt om. Liksom så. Så, då ser man extra bränd ut. Eller solbränd. And that's the point, liksom. Och ni som liksom sitter hemma och liksom undrar hur man får pojkar och springa efter den. Och liksom, det är liksom så här. Alltså ut som jag gör just nu, så man ser, de liksom tänder på solbrända tjejer. Alltså den här kameran, den är jättekonstig, men jag lägger liksom upp bilder efter det här så ni kan liksom se hur det blev i vanligt ljus eftersom det här är så dampat. Men ja, oj, nu ramlar nästan ner. Jag tar en vit ögonskugga och lägger här, liksom i mitten, liksom här där ögat börjar eller slutar, jag vet inte. Jag har liksom jättedåligt, alltså i biologi, då har vi liksom kroppen och jag klarar aldrig av vad ansiktets delar heter, men liksom varför ska man kunna det egentligen? Och nu till det roligaste, då ska man ha alltså läppstift, och det är min specialitet. Och då kommer jag använda ett underbart färgat läppstift, som ser ut så. Och det är jättedålig färg alltså.
Ja, typ. Snart klar, jag ska ta lite min läppstift. Ja, nu ser jag fortfarande ut som Jessica Simpson. Alltså, ja. Så, det är liksom... Och så sätter jag mitt hår i en bulle så här, så. Så ser ni ut som mig. Och en film är snett. Ja, tack för att ni tittade på denna video. 100 nya läsare. Och nu släpper min bulle snart. Ja, nu ska jag ut och träffa några kompisar. Oj, vart är min mobil där? Nu lägger vi upp på Facebook här. Vad tittar ni på? Så. Nu har jag liksom fotat mig. Och lagt upp. Jag fick liksom 100 likes på Instagram. Direkt. Ni kan följa där om ni vill. Ja. Ja, men vi ses senare alltså. Ett annat videolay. Jag kanske kommer tillbaka, så jag vet inte. Det beror på hur bra respons jag får här. Ja, men se bitches. Hej då.